Lätt att plocka ut honom där uppe, för det är fan mycket lättare att se det uppifrån. Förstärkningar har anlänt. Vad sa du? Förstärkningar har anlänt. Jajamän. Okej. Okay. Det låter bra det. Bra, det är en utanför. Ja, jag går. Ja, gå och försök köra stealth. Uppfattat. Åh jävla, där är en folk. Vill håll. Jag siktar på killen med kulsprutan om ni vill slå ut honom. Found a cocaine stockpile. Ja, gör det, gör det. Uppfattat, slå ut honom. Skytten nedkämpat. I got number 10. Yes. Vi är på väg. Det är ändå uppe. Ja, det är ändå uppe. Sen är det platt uppe. We've been picking up chatter for more than a year about something like this. Supposed to be the biggest cocaine lab in the country. Could be the cartel converted the slaughterhouse for this exact purpose. Knock it out and El Emisario's well in. Skjut er ut. Security's supposed to be safe. Högtalaren. The main door requires a key. Kan man göra det? Svar ja. Think El Emisario's assistant has the code? Worth checking out. Go ask him. Deploying drone. Skytte bekämpat. Bra. Jag ska se om jag kan slå ut elverket också. Jag är tillräckligt nära. Ja, det rör sig folk mot dig. De är bakom dig, bakom dig, bakom dig. Jag ser dem. Bakom dig. Skytte bekämpat. Bra. Där är en till. Kommer mot dig. Får lastbilen bakom dig. Jag har fattat, jag har två stycken till. Skytte bekämpat. That was fucking close. Vi behöver se ner här. Elverket deaktiverat. Ja, oj jävla. Ser du han rakt nedanför där? Jag har nått destinationen. Han har inte fått elverket. Åh jävlar, jag har inget sikte på honom. Är det bara... Jaha, han är borta också. Fan, ja. Du jobbar nu. Vapenlåda här. Nej, för då kommer han bredvid se honom. Jajamän. Han som är bredvid där, så det går inte. Vi är idag mot... mission. Awesome. I can put this to use. En 5.9 USG-pistol ligger här borta. Jajamän. Det är till och med någon sniper med silencer på. Ja, jag behöver för det behöver ni dra till Carl Burkhardt-området. Där finns två av spelets bästa snipers. Ja, för jag behöver ha en sniper. Montioc har två snipers. Mm. Båda är jättebra, så dra dit efter det här. Jag brukar köra G28. Det är en bra balans mellan gevär och pickskytt liksom. Nej, ja. Sen så är jag häcklen kockfan tills jag dör också. Ja. Ja, jag har nyss börjat så jag kör bara den första var snipern, ja. Så hackar jag dem. Kan man inte plocka ut det på med ljud? Ja, löse liksom. Alltså kokaingrejerna. Ser du gubben har framför oss där mellan? Ja, ta han. Ja, inte han. Ja, det var ju han mitt emellan garagen syftade på här. Han är död nu. We got hostiles in the area. Okej. Okay. Ja, det är jag. Eyes up, we got eyes on a cocaine stockpile. Det är en brev här, så ja. Vi ska plocka ut han här bredvid först då. Så
Spränga kokainet, sorry. Han var lite avgående, men plocka ut honom här på evigt först. Kokainet sprängt. Okej, okay, det är ingen fara. Ta det bara lugnt. Det är skit borta. Bra. Han var alert nu. Svär att du, där var han. Skytte bekämpat. Bra. Ta han bredvid, ta han bredvid. Ja, jag tog han, jag tog han. Okej. Okay. Öppna, öppna. Jaha, där är knappen. Ja, är det bara då? Och det finns en glitch där. Ja, kör du. Vet du väl? Kör vi. Fan också, jag missade dem. De vet vart jag är. Oh. Det är fortsätter jag missa också. Där, han är ute nu. Japp, jag är down, men jag hoppas att du fixar det rätt gång. Vi kan nog komma och plocka upp dig. Ja, det är lugnt. Han fixar det. Jag lät er där. Mot er position. Gör det. Kokain här. Night vision av. Det är bara kasta granater eller vad? Det gäller skjuta. Akta grann. Två. Stockpile destroyed. Let's keep båda är borta nu. Båda. Hur så? Fastnar du där inne? Japp. Två sekunder, jag borde kunna ta mig ut. Jag ska bara byta tillbaka bössan. Fastnar du där inne? Ja, men... Ja, ni får nog komma och öppna dörren. Det går inte att öppna. Det är lugnt, det finns en sak... Det finns en sak för det också. Jag kan fast travela till er, så... Nu är jag ute igen. Fast travel, ja. Ja, det där var bra gjort. Out of the car. Helikopter. Uppfattat, jag kommer att hämta er. Och det är lila med. Det är Unidad och de ska vi inte bråka med. Nej. De landar nu. Nej, de flög iväg. Kan vi inte vänta på din polare också? Jo. Jag var bara kollade. Jag plockar upp honom. Jajamän, jag kommer nu mot er. DJ Perico closing out the hour with an all bachata block of music. My boy Enrique called in with the team. Markera vart ni ska. Jajamän, jag fick det. Checkpoints on the way into the city. And they're picking up anybody who gives off even a mild aroma of cartel. And the cops are serious this time. Vi behöver göra det fort nu för att helikopter kommer igen. Right in the back. Just a reminder to those enthusiastic Santa Blanca motherfuckers out there. You got a tattoo on your face? It's a dead giveaway that you're cartel, okay? You won't pass as a college student if you have Santa Muerte in ink where your eyebrows used to be. Don't touch that dial. More music on the way. Förbereder, vi förbereder eldbakhåll. Standby. Vad har du på gång på mig för? För att du är ful. Ja, en är död. Första bilen borta, vi har en till på väg. Här kommer jag. Fick chauffören.
Bra jobbat. Clear. Jag har dig. You guys holding up? Bra. Damn, that's gonna hurt in the morning. Ta ratten. Fixat. Jag kör kills. Wow, folk! Oj, aj! Fortsätt köra bara. Ja, vi kör. The real team is making a run for it. Handbromsen är extremt jävla bra. Åh. Oh. And they're picking up anybody who gives off even a mild aroma of cartel. And the cops are serious this time. Some cook tried to run and they gunned them down. Vad kosten är bäst och så. Just a reminder to those enthusiastic Santa Blanca motherfuckers out there. Oh, det är uppe ju. Åh, jävlar. Skytte. Rakt ovanför oss. Andra avsatsen. Ja. Det var dock upp en drone. I got a second target. I got another tango. Jag har lågt med ammunition. Två tango. Magasin. Aj, man. Jag bara försökte då. Blick skjutbekämpad. You're gonna see you. Hold up. I got eyes on another one. Tre skytte bekämpade nära beviset. Ja. Beviset säkrat. Bra. Clear over here. Good. We all in one piece. Okay, we're cool. Lateral. Coordinates here. Tackar nu. Looks like the location of a coca paste lab in a corner. Jaha, fan är ju... Absolutely. The more we disrupt an emissario's operations, the more pressure we put on him to come out of hiding. Tom, ja, där går man in. Ja, tar det lugnt. Ja, vi tar helikoptern då. Kör du eller? All right, jag hoppar upp i helikoptern. Vill ni att jag ska flyga eller? All right, we're all clear. Någon som har lust att köra? Jag gör det. Jag är rätt duktig på det. Ja, härligt. Östergöta helikopterbataljon represent. Sure are a lot of light. Åh, oh, helvete vad långt på. Hopp upp. Men gå upp. Jag gick inte. Jag kan inte ta den. Nu. Jo, jag vet. Har du lirat sen spelet kom ut eller? Mer eller mindre. Härligt. Förutom onsdagen då jag var på release-eventet. Ah, ja. Har du Discord eller något? Det har jag. Vi kan ordna det via Uplay senare. Det låter bra.
Right, vart vill ni bli avlastade? Jag vet inte. Lite längre ner bara. Det verkar som de hade någonting emot helikoptern. Jag sätter ner er nära tornet. Ja, det låter bra. Skytte bekämpat. Tornet. Jag sätter ner helikoptern lite längre bort och återanslutet till er. Det finns nog bara ett sätt att göra det här på. Jag stannar i tornet och täcker er bakifrån. Det låter bra. Helikopter. Oroa dig inte för den. Håll er bara undan för den. Men den är på väg åt andra hållet. Jajamän. Looks like we've riled them up. I'm looking at a small group of tangos. They got alarms rigged up. Jag ska försöka skjuta sönder alarmet. Låter bra. Fick det. Härligt. De skickar ett fordon mot mig, men oroa dig inte för mig. Jag har dem. Jajamän. Jag är distraktionen i den här operationen. Target down. Frag out, eat it, fuckers. Jag är just nu under attack, så jag kan inte hjälpa er, bara så ni vet. Låt, okej. Så, nu ser det lite bättre ut på min sida. Härligt. They got alarms rigged up. Andra alarmtornet utslaget. Härligt. Jag vet inte. Alla utom en tango här du kämpade. Har du med då? Yes. Ja, en jävel lyckades nu myga sig på mig. Jag omplacerar. Ja, nej, en sniper sköt mig. Tornet till vänster, Jacks. Här du. Heal upp det. Åh, nej. Kom igen. Jag vill ner till en sniper då. Jag har ingen eldvinkel på snipen. Eller vänta, jag ser tornet. Aj. Jag ser tornet, men jag har ingen eldvinkel på fienden. Är det någon där nu? Svar ja. Nå, inte i tornet, nere. Men nedanför tornet. Jag ska se om jag inte kan dröna ut honom. Där. Yes. Oj, jävla. Det är som om de hade skjutit en civilien här. Jag tror att de vet vart ni är. Just nu verkar huvudbasen vara under. Lite upprörd. Gör dem inåt. Jajamän. Jag behöver mer ammunition till prickskyttegeväret.
target down. I got another tango. Nej, va? Funkar inte micken nu igen? Va? Hallå? Jag hör er. Hallå. Hallå? Jag hör er. Hör du mig nu? Jag hör dig. Ja, gud. Ooh, what? Han är uppe, jaha. Uppe, över dig, över dig. Vart är de? Ovanför oss. Över dig, bakom dig, över dig. Jag försöker alltså, avleda genom att anfalla fienden på min sida. Har du med nu? Ja, nu har jag det. Okej. Hur är jag mutad? Jag slår ut elverket. I'm down. Bye. Check it out, weapons case. Har jag fan sidan väggen där eller? That's a warning. Jag hyllar dig. Oh, vapen, PDV. Vad sa du? Vapenlåda här, PDV. Automatkarbin. Jajamän. Bort över dig eller? Borta vid mig. Här är dörren. Lite upptagen, de skjuter på mig. Varifrån? Ingen aning om, jag visste det vore de döda. Var han efter det här? Han är borta. That's a kill. Ja. Vad sa du, lådan? Varför sa han? Här borta. Borta vid mig. Jag slår ut elverket. Oh, här var någonting. Frag out. Eat it, motherfucker. Site's destroyed. El emissario better pull his head out of his ass and pretty soon he won't have an opportunity. Oh, jävla folk. Yeah, that's the plan. Elverket utslaget. Jag ska se om jag inte kan hjälpa dig. Jajamän, jag råkar spränga mig själv. Sånt hjälper. Jag landade i alla fall inte rakt i kokan. Kommer. Damn. Jag är på att stacka upp nu. Newman, this is Pat Katari. The damage you've done in Okoto has made El Emissario very nervous. Vapnet finns här borta om ni undrar det. I vapenförrådet. Yes. To make up the difference, El Emissario has ordered his men to take over a hospital in Okoto and convert it into a cocaine lab. We must keep the cartel from taking over the hospital. It's vital to the people of Okoto and to my people as well. I have sent a small force to defend the building, but it's not enough. They won't last long without help. Understood. Tell your people we're on the way. Jag har säkrat ett fordon för vidare färd till nästa del av uppdraget. Jo, men du måste låsa upp det. Jag får det upplåst via er.
Det ligger rätt långt bort också, vi kanske borde ta helikoptern. Det är jävligt långt bort, men vad fan var det? Typ 6 kilometer bort. Vi kör helikoptern. We rattled somebody's cage. Men nästa gång landar vi en bit utanför, så vi kan göra lite mer stealth-version på det där, vad vi gör rent jävligt. Vi kan ju hoppa fallskärm. Det kan ni göra, om ni vill. Inte. Jag har inte det med. Uppfattat, då får det bli speciella helikoptergruppens motto. Jajamän. Du måste equipta det när du går in på layout. SR'n är väl bättre än det originalvapnet du har, va? Allt beror på hur du använder det. Det finns egentligen inget vapen som är bättre än andra. Det handlar om hur du använder det. Åh jävlar, vad mycket folk det var där då. Jep, vi kom lite väl nära där. I alla fall, jag föredrar kombinationen skarpskyttegevär och kulsprutepistol, så. Jo. Men den är också väl avvägd också. En flare? Det är ingenting att bry sig om. Det är Unidad som begär om hjälp. Vilket innebär att vi ska hålla oss borta därifrån, för Unidad kommer förstärka sin position. Det kommer finnas egen trupp vid landningsplatsen. Vi borde landa nu. 500 meter. Landar du? Ja. 500 meter. Jag kör en patrull runt och hittar en bra översiktsplats. Hoppa av. Yes. Åt andra hållet och så tar jag åt andra hållet. Vi jämnar ut oss. Jag tror inte att det kommer finnas något avsevärt mycket fientligheter i det här området, utan ni får ta er upp till sjukhuset och jag ser inga fiender i staden, så ni borde vara klara att fortsätta. Det finns rebellstyrkor i staden också, så ni borde vara klara att gå upp till objektivet. Jag landar med helikoptern här och agerar prickskyttestöd igen. Ja. Jag såg ingenting där i det bihålan så. Prickskytteposition. Jajamän. I got eyes on a mounted weapon. I think we ought to get some coca leaves, you know, to help with the altitude. You want to do some coke? Coca ain't cocaine, it's just the leaves. It's before they make that cocaine paste with diesel or processed with sulfuric acid. Then they boil it up till just cocaine's left. Then they cut it with whatever. I'm not talking about all that cooking. Ta night vision för att se bättre din mörkstein. Coca leaf is healthy for you. Oh, okay, I'll just tell all that to the fucking president when you fail your fucking piss tests.
sure you'll be fine with that. But death, Koopa. That's why we're... El Emisario's men can hit the place at any moment. We need to get dug in tight before the shooting starts. Roger that. Yes. Fientligt mekaniserat på väg. Ja. Ja, det. We rattled somebody's cage. Bilarna kommer. We got rebel sound of blanker throwing lead. We want to get some? Calling for. Vi är in eld under stöd. Granatkastare kommer. Jävlar. En död. Jag skjuter fientligt mekaniserat. Jag döda. We're clear on this side. Jag går på en gunner här uppe. Uppfattat. Två till, mekaniserat. Jag har fått dem bara. Eller rent tekniskt sett motoriserat, men fuck it. Ah, ja. Hur fan kan jag ha den bakom mig? Helikopter! Åh, jag dog. Eller vad hände? Varför dog alla? Helikopter bekämpad. Yes. Varför... Ja. Vad är det? Ett skott kvar till prickskyttegeväret. Area secure. Fan hände här nu så. Looks like you really stirred the shit in Okoro. Word of your attacks has gotten back to El Sueño and he's out for blood. El Yayo's trying to cover for his grandson, but he's caught between a rock and a hard place. El Sueño is demanding an explanation from El Emisario, and El Yayo's trying to come up with a solution that keeps his grandson alive. What's this do for us? El Yayo's been on the phone with El Emisario for most of the day, and we've been able to triangulate his position. This is our chance. El Emisario's twisting in the wind. We bring him in now, he'll give up everything he knows. Give us the location, we'll take care of it. Coming up on the target area now. Get ready, Bowman can't wait to take a run at El Emisario. So watch your fire, we need to take him alive. Copy that. Hop on Bowman, let me soup it. Gå andra sidan. Somebody want to explain to me why we're extracting El Emisario? We know he only got where he is now because of his granddad. It ain't like he's a mover and shaker in the cartel. You got a better idea? Just talking to it. Leave the asshole twisting in the wind. Why else did we go to all this trouble in Okoro? Emisario's just a pawn. Bowman's got his sights set on El Yayo. If El Emisario disappears, Sueño is gonna have to blame someone else for what happened here. He'll turn on El Yayo, which gives us an opportunity to bring him in. Damn, when Bowman... Got that right. Huh? Säg igen. Va? Jag missade, vad ville du? Ja, jag missade. Vad ville du? Va? Ah, never mind. Vi kör det här. Du landar upp på klippan där. Uppfattat, landar upp på klippan. Höger eller vänster?
Den högre, ja. Men för checkpointen är väl precis vid klipparna. Nedanför. Det borde vara okej om vi landar på den. Ja, precis. Ja, precis. Congratulations on defending the hospital from a Lemisarius man. Om vi landar där. We couldn't have done it. Jo, men det är ju klipper där borta, då. Jag tar dem. There is one more thing. Before a Lemisarius man attacked the hospital, one of my people loaded a truck with vaccines and tried to get them to safety. Unfortunately, he was stopped at the unit at checkpoint and the truck was confiscated. Ta den bredvid egentligen, för den är fan närmare. All right, vi kör på det. The truck is at a unit at base now. Alltså, en jävla enemy grej där mitten mellan, så. De tänker den bara. Vi tar det här och sen tar vi ut dem där i stan, eller? Ja, det är ju kvitt. Här uppe blir jävligt nice. Åh, nej! Fan! Varför kan jag inte... Jag kan inte sikta där. Åh, jävlar du. Oroa dig inte. Jaha, det är ett färdom. Okej, ta upp mig då här. Hoppa bara. Jag har ingen ammunition till prickskyttegevär. Jag måste ladda om någonstans. Ja. Du borde ju kunna ha uppe. Yes, vi slår ut kartellen här uppe och ser vad vi kan göra. Jo, precis. Vi har en heavy. Check out that cartel supply plane. Looks loaded and ready to go. Well, shit. If they left the keys in the ignition, the dumbasses deserve what they get. Let's take. Oh, jag hatar mig jävla. Target is down. He's back. Cartel, hold on. Jag tror att det och bara för det så fanns det ingen ammunition här uppe. Never mind. Vi får klara oss i alla fall. Ja. Jag har till MP7-an om inte annat. Nej, men... Det måste finnas nere i det stora stället där nere, för fan. Det är till prickskyttegeväret, jag har problem. Inte till MP7-an, så. Jaha, okej. Bara det att det där stället är lite väl långt bort, ska landa, ska vi flyga lite närmare? Ja, det går snabbt att springa lite. Ja, visst, du kan göra det. Det blir jobbigt upp sen. Enemy. Det finns helikopter där. Ja, jag springer ner. All right, ska jag fokusera på att säkra helikoptern och vara beredd för extract alltså? Ja, inte låter som en det. Bra, då kör vi på det. Over by the food. There's another one right there. Ser du den ena, så tar jag ut den ena. Tror du den där? Ta vänster, ta vänster. Mm, bara. We're good. Clear on that side. We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. Oh, jag vet, men det är ju... En för varje spelare som säger. Där har du en jävla helikopter då. Yes, jag säkrar helikoptern. Och är beredd för att dra oss ur. Ja. The drone is up. Vi behöver scouta ut över området då. Vi har unit där i området. Den där lila är inga bra. Nej, de är mindre bra. Drone going up. Jag har siktat ammunitionslåda. Probably a response to all the shit we've been stirring here in a coral. Drone is up. That's 15 targets. Det är några stycken här. Nej. Well, that's 20. Du har en på taket med en sniper som du kan plocka ut. Jag plockar ut dem. Ladda om först, så tar jag honom. Jag kan ta en till. Du måste ta båda samtidigt, så ni annars får... Jag har sniper också. Ja, men du måste ta ut båda samtidigt. Jag har honom. Vänta, jag ser inte den andra. Ja, kom till mig, så har du den andra här i sikte. Limo. Jag kommer. Ja, du båda i bas sikte. Lägg dig uppe på stenen så kan du ha dem.
Säg till när. Yes, vänta, jag ska bara flyga runt med drönaren och kolla om det lite till. Ja, men det är jag har tagit allting. Han får ut om den där bögen då. Och där är han sniper. Jag ser om jag kan smyga mig upp på hans sniper. XC eller va? C, ja. XC någonting. Säg till när jag är redo. Redo. 1, 2, 3. Tango down. Så ja. Jag hade glömt att ljuddämpa mitt gevär, men vi klarar oss undan det. Ja, det låter bra. När jag gjorde det. Jag byter till en sniper här borta. Jag vet inte vad de har här, när de har en vanlig. Ja. Jag här kommer det ruskigt svårt att plocka ut folk här borta med mig. Det kommer bli mindre folk på den här sidan, det är bara en patrull just ja, nu. Ja, vi börjar med den sidan. Markera vilken vi tänker plocka ut så tar vi ut. Oj, ni kunde söka fick in. Båda. Det är nere vid poolen. Han har sett kropparna. Jag plockade honom. Bra. Va? We're good. Folk börjar rota runt nu. Uppfattat. Jag tror vi kan röra oss till helikoptern. Det går jag. Ja, folk börjar röra sig upp hit. Har du någon av de här nissarna som är under här med? Ja, jag har ingen sikte på dem. Nej, det är roten som jag har sikte på dem här, för det är någon här med armor som jag kan plocka ut lite kvick. Jag har sikte på 2 av dem i alla fall, men om jag skjuter dem så kommer vi bli compromised. Jo, men det kommer vi ändå här, för vi har för många folk här bak. Inte nödvändigtvis, jag tror att vi är hyfsat säkra med att eventuellt gå in. Eller vänta, vi kan nog gå in och... Om ni går in den här vägen via helikoptern så borde ni kunna komma in ostört, för där har jag bekämpat de flesta patrullerna. Ja, vi gör det då. Så pröva det så kan jag ta hand om de här utanför om det skulle behövas. Inte alla, men jag kan distrahera dem i alla fall tillräckligt mycket. Och jag är beredd med helikoptern när ni har målet. Jajamän. Yes. Det är armonit här inne. Så länge det inte har blivit detected så är de lätta att skjuta. Nej, det enda är en vid dön bak. Dön bak är väldigt jobbig. Vi väntar till han har flyttat på oss så kan vi gå in där. Ja, ta lugnt. Eller plockar vi ut han där? Ja, jag funderar plocka ut honom, men jag vet inte. Ja, han kollar hitåt. Han kommer hitåt. Ja, backar bara lite, backar lite. Åh jävlar, vi discoverar. Det är jag. Det är mig. De är irriterade på. Nej, men de har sett våra. Nej, det har de inte. De skjuter mot något annat. De skjuter på mig. De skjuter mot allt. Jag rensade några patrullerna utomhus nämligen så. Jajamän. Unidad har patruller.
Har ni honom? Snart. Lite väg uppe. Fan, det var en till på taket vi hade glömt bort. Vi har två. Åh, jävlar du. Borde jag ta mig in och hjälpa till? Ja, det är bra. Ja, det är lugnt. Håll ut då. Bra, Juni där och Santa Blanca slåss mot varandra nu. I'll be damned. Han är död. El Emissario has left the building. Killed himself rather than face his own grandma. Nej, jag är död. Kom igen. Ja, jag dog. Fuck. Där nere. Ja, men de, jag försökte göra mission medan de sköt ner mig. Jag vet inte om det här funkar, men vi får se. Det fick det. Helikopter, helikopter. Åh, jag landar här uppe. Jaha, fan. In. Har ni sökt han av hans kropp? Jag kraschade helikoptern. Nej, det är fuckat. Det är fuckat. Ja, okej. Okay. Då måste vi deala med de här utanför. Yes. Ta fan snipe. Han är nedanför, han kommer in nu. Alla är innanför byggnaden. De är på nederplan. Vad fan är alla? Jaha, där är någon jävel. Okej, okay, kom upp. Vaya actividad en la última posición enemiga con los... Enemy killed. Actividad enemiga detectada. Jag hjälper honom. Fan nej, alltså helt sjukt hur snabbt hon dödar. Akta det bara. Frag out. Men ni är de culeros. Fila. Gillar jag. Jag är nere. Japp, vi kommer. Det finns en unit där under också. Oh, aj. Ja. Jag hittar. Det här blir inte lätt. Jo, var försiktigt. En bara över här. Kommer för höger trappa. Fan kan jag inte dö av ett sniperskott? Wow, är du fullt seriös? Han kom bredvid. Ja. Det är svårt.